Välkommen till Las Palmas sommarläger 2001. Det är ett läger för barn i åldrarna 58. Era föräldrar har lämnat det här, så hela sommaren kommer ni vara borta. Simon Gärdenfors, er lägerledare, det är jag. Jag kommer att ordna olika aktiviteter för er här varje dag. Men det första vi måste göra är att dela in er i två lag. Jag räknar 1-2, 1-2, så kom ihåg er nummerslag. Okej, lag 1, ni går upp på ovanvåningen i lägerbaracken. Lag 2, ni står kvar här på gatan framför backen. Nu så lag 1, här får ni era skoluniformer. På det här stället finns det faktiskt vissa regler och normer. Ni måste jobba hårt som fan med hög disciplin. Sätt igång och laga mat nu då, era jävla svin. Och inget snack, era små blin. Men var glad, hade du annat i lag 2 så är du dräng. Men i lag 1 är du fin. Ja, som du har betett dig kommer det nog bli lägerskola för dig hela sommaren. Lag 2, kom igen, var inte så jävla stiffa. Ta de här påsarna med lim och börja sniffa. Nu ska vi lära oss hur man gör när man röker på. Man måste hålla kvar röken i lungorna länge för att gräset ska slå. Sluta hosta, Christian, vad fan, är du bög? Ta ett nytt blås och tejpa igen för munnen och näsan så det blir hög. Kolla på er själva, ni är så jävla billiga. Nu till något helt nytt, några frivilliga. Ni ska lära er att knulla. Erik och Anna, kom hit, era knarkare. Titta, Erik, hon skriker, men du är starkare. Försök igen och mer aggressivt den här gången. Och för i helvete, Anders, gå hårdare på bången. Ont i lungorna, det kommer nog snart att läka. Är ni hungriga förresten? Jag vet ett ställe där ni kan käka. Snå mat från lag 1, de är sådana där jävla snobbar. De står där borta i sina töntiga uniformer och jobbar. Ja, som du har betett dig kommer det nog bli lägerskola för dig hela sommaren. Okej, lag 1, nu måste ni handla riktigt fort. Jag hörde nämligen att lag 2 ska stjäla maten i jord. Kolla på dem där nere, verkar de inte vara jävligt skumma. Men kom ihåg att ni är smarta, de är dumma. Utnyttja nu det när ni ska planera ett försvar. Så kanske ni får ha lite grann av er egen mat kvar. Ni måste skaffa er någonting som inte de har. Fixar ni vapen så slipper vi nog en massa tjat. Ni kan köpa av mig och byta dem mot er mat. Titta på dem där nere, känner ni inte bara hat? Per, du jobbar hårt, men Ola där nere, han är lat. Vad sägs om att hämnas med en sån här liten apparat? En AK-5, skottvis eldgivning eller automat. Nu ska jag visa om man använder en sån här handgranat. Tänk så här, hellre dem än jag. På dem nu, varför ska ni vänta på att de anfaller ert lag? Ja, som du har betett dig kommer det nog bli lägerskola för dig hela sommaren. Nu måste ni lyssna jävligt noga, lag 2. Lag 1 går runt där uppe med vapen från topp till tå. Köp vapen av mig, jag byter dem mot knark och blåsjobb. Stick iväg nu med allihopa och skjut en snobb. Efter bara ett par timmar var alla barnen döda. Några rörde lite på sig, men jag lät dem få blöda. Fan vad skönt, nu är jag äntligen helt fri. Nu kan jag bara låta de glada dagarna glida förbi hela sommaren. Bara ligga i solen och slappa, käka, knulla, läsa serier, rappa. Och lönen är hög för att vara lägerledare i 9 veckor. Så jag lär jag pengar så det blir över och räcker. Snuten kan inte säga någonting, det är inte mig de ska klandra. Jag menar, ungarna sköter ju faktiskt ihjäl varandra. Föräldrarna betalar bara för att slippa barnen i 63 dagar. Nu får de mer för pengarna så det är ingen som klagar.